Välkommen till Snabb Gaming. Idag testar vi Totally Accurate Battle Simulator. Ett spel där man ska simulera krig, typ. Något sånt. Vi testar och ser hur det går. Okej, då är vi inne. Är det här fienderna i träden här, eller? Okej, jag har 3000 spänn. Och för dem kan jag köpa olika typer av trupper här, verkar det som. Tribal, Farmer, Medieval, bla blue, vikingar och så vidare. Ja, vi testar väl något då. Här, en ninja. Titta, kaststjärna och grejer. Jag tror min ninja fixar biffen helt själv här. Kom igen nu! En liten sköld ska vi inte kunna stoppa dig. Ja, eller så kan den det. Yes! Framåt min vän! Aj då. Jag underskattade mina motståndare. All right, ninjan går bort. En samurai kanske? De ska ju trots allt vara skickliga krigare. Vi kör 6 stycken samurajer. Sen kan vi slänga in några munkar här också. Och en liten ninja längst bak. Han ska få sin revansch. Kör! Ja, de delar på sig. Intressant teknik. Era spjut har ingen effekt på mina samurajer. Smaka på mina svärd! Oj, jäklar. På honom bara! Boom! Bra kraft där, munkis. Sista mannen då. Yes! Det var inte så svårt, man måste bara tänka lite logiskt. Ron 2. Vad är det här för krigare då? Har de hö på sig eller? Vad ska vi testa då? Vi förlorade ju första gången mot stenkastarna. Då kör vi en armé av stenkastare. Kör! På dem bara! Hade ni inte fler stenar eller? Vem går i krig med bara en sten? Stå inte bara där. Ah, vi testar några andra. Vad är det här då? Spjut och sköld. Vi kör några stycken. Ser ut som spartaner. På dem bara. Såja! Snyggt! Ni kan ju det här! Såja! Nästa bana. Ooh, vad är detta? En mammut? Det måste vi ju testa. På dem bara. De har ingen chans. Så sjukt ägda! Vidare! Vad är det här? 2 snubbar. Ska vi inte vara några problem? Aha, jag har bara 100 spänn. Vad kan jag köpa då då? En protector kanske? Kom igen nu sköldis. Allt du behöver göra är att hålla skölden stadigt. Vad gör du? Så jäkla värdelös. Vi testar igen. Det ska gå. Kom igen nu! Ja. Nej. Alltså, du är så dålig att det är pinsamt. Vi tar en clubber istället. Slå ner de där nissarna nu. Nej, men alltså. Vad är det? Vad ska du nu? Slå dem! Använd klubban! Okej, okay, du får börja här borta. Men spring inte iväg. Vad gör du nu? Alltså du är så sjukt värdelös. En sten hade gjort ett bättre jobb. Jag ska spöra dem här alltså. Kom igen nu, högaffelkille. Visa hur man gör. Okej, okay, missa kan alla göra. Det är bara att försöka igen. Gör mig inte besviken nu. Men alltså. Såja, en död. Det här klarar du. Yes. Ja, oh, herregud. Okej, okay, vilka har vi här då? Jag tror på mina spartaner. Jag tror ni behöver lite motivation också. Här, lyssna på lite snabb fakta. En spartansk soldat var med sin överlägsna fysiska styrka och mentala uthållighet en av de mest fruktbara. Hehehehe.
Ja, vi testar något helt annat. Vi testar några sån här katapultgrejer och en minotaur. Vi kör. Då ska vi se om de ens kan träffa. Åh, oh, jäklar. Wow, bomba. Såja, minotauris. Bra jobbat. Mycket, mycket bra jobbat. Okej, vi har en ensam klubbkille här nu. Och jag har 70 spänn. Det blir väl klubba mot klubba antar jag. Om ni förstår vad jag menar. Nej, skojar bara. Nu kör vi. Det handlar bara om vem som slår först. Sakta ner tiden lite. Kom igen nu. Nej, nu då. Nej, nu. Bra! Nu har han i underläge. Vänd dig om bara och slå till honom. Ja, men, nej. Ja, min snubbe verkar ha tappat förståndet. Och motståndaren har ett epileptiskt anfall i den mindre klubban. Men alltså, ni två borde starta ett band eller något. Blinda stenåldersmän kan det heta. Okej, om vi börjar här nere då. Ja, men, du skojar. Jag hoppas att ni har haft roligt i alla fall. Kommentera om ni vill se fler videos med det här spelet. Vi ses i nästa video.